Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Då är Glimt Sport igång med ett nytt hockeymagasin, färskt för 2019. Den här gången så träffar vi experterna Jonas Höglund och Thomas Fröberg på restaurangen El Porto i Inre Hamn, Karlstad. Ja, då är vi igång här med Glimts hockeymagasin och naturligtvis har jag två stycken jag ska prata med. Och Jonas Höglund, mångårig, över 500 matcher i NHL. Välkommen. Tack så mycket. Hur ser det ut för dagen nu här runt jul? Du har tittat på mycket hockey förstås. Ja, men det gör man ju alltid, både på tv och på plats. Så att, det är ett stort intresse man har, så att man jobbar ju även med, inom hockeyn också. Så att, det är klart att det blir mycket matcher. Thomas Fröberg, sportchef också i BIK Karlskoga. Här, det går lite upp och ner, mycket skador. Ja, all skador har alla lag, men vi kanske har på lite tongivande spelare just för tillfället och då har det svackat lite. Men ni hänger med där uppe? Ja, det gör vi. Vi vann igår, så det ser när vi är med på banan igen. Innan vi går in på SHL då, så junior-VM här, så det är ju rätt viktigt för svensk hockey det här varje år. Det såg inget bra ut den här gången. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det var rent ut sagt bedrövligt att se matchen mot Schweiz. Kanske inte var riktigt rätt disponerat lag tycker jag. Jag tittar på ett efterhand, men det är ju lätt att göra i efterhand. Han tar ju beslut när han står där så. Sen kan jag väl tycka att han kunde haft en, behöver inte säga att han har plan B klar på morgonen. Det tycker jag var lite tjänstefel. Jonas, vad säger du runt junior-VM där? Nej, jag håller väl med Thomas, men jag tycker också att grundspelet är, då är ju oftast svenskarna bra, som alltid. Sen har de kanske lite svårare när det gäller. Visst, de har vunnit något år också, men jag kan väl tycka att Montén var lite passiv i sin coachning. Man kollar, man ser på tv då schweizarnas coach hur han är aktiv i båset. Montén sa inte många ord, låter spelarna göra själva, och det kanske inte var rätta melodin i en sån här match då mot Schweiz. Då kanske när det såg ut som det gjorde, kanske han skulle vara lite mer aktiv och verkligen coacha de få som var på gång i den matchen. Skulle få lite mer istid istället för att rulla på dem som man trodde skulle göra. Om du förstår vad jag menar. Ja, men det är ju väldigt märkligt tycker jag när han pratar. Där spelar vi 8 matcher mot Schweiz, säger han, så vinner vi 4 och Schweiz 4. Det, jag har väl aldrig varit med om förut att den går in på samma villkor mot Schweiz. Det har väl aldrig hänt förut, men i hans värld gjorde man det. Ja, men det, jag vet inte om det var någon skyddsmekanism han gick ut med där. Jag vet inte om han kanske kände någonting innan att de inte var där de skulle fysiskt eller psykiskt. Jag vet inte riktigt, men hur som helst, det gick inget vidare för dem. Men man ska inte klaga för mycket heller. Det är unga killar och det kan hända. Men det blev en besvikelse i alla fall. Ska inte vara favorit mot Schweiz, Thomas? Jo, det ska ju vara. Men de hade faktiskt en turnering innan JVM där de sa att det var det sämsta de har haft på 20 år. Så de reparerar ju det väldigt fort i grundspelet, men alltså gå in i ett slutspel och tycka så mot Schweiz, där köper jag inte för 5 öre. Rullar vi igång med SHL då, kommer de gå nerifrån här då, där har vi ju Mora och Timrå som är där nere och Örebro, vad tänker du där Thomas? Örebro har ju ett otroligt bra powerplay och det tror jag de kommer att leva på, så att de slipper undvika de två platserna där. Sen tycker jag Mora har värvat på lite grann, så de tycker jag också ser bra ut. Timrå har ju kört med det de har, men nej, jag tror att Timrå och Mora kommer att ligga där, men så det är nog Örebro det laget som kommer ovanför det. Vad säger du där runt de lagarna där nere, Jonas? Nej, det är väl som Thomas säger. Jag tycker ändå att jag såg Timrå här mot Frölunda i lördag, så jag tycker jag var imponerad. De spelade med bra fart och bra målvaktsspel hade de där matchen också. Sen att, och en vilja verkar de ha. Så att, men de måste ju spela så varenda match för att ha någon chans nu att haka på. Och det är väl frågan om de har materialet och kunnandet till att göra det. Men sen så det är nog som vi var inne på. Jag tror att det blir nog Mora och Timrå som kommer få tampas där nere om de två platserna. Skellefteå ligger ju till och med utanför play-in där, strax över där, de vinner över Färjestad här då, men Skellefteå svårbedömda. Ja, verkligen, och det är ett lag som jag inte, de har ju material för att vara högre upp i tabellen givetvis, men någonting är det där uppe som inte stämmer i alla fall.
Vad det är, det vet vi ju inte, men och det är fortfarande en bit kvar av säsongen, så de har ju chans fortfarande att avancera givetvis. Men jag tycker ändå att så här långt in på säsongen så tycker man ju att det är materialet, och då ska de kunna vara högre upp helt enkelt. Den dynastin är slut lite grann, Thomas. Ja, det tycker jag. De har ju alltid, de satt väl på bänk här sist och spelade inte mer än en halv minut, tror jag. Så någonting är ju fel, tycker jag. Men, man tappar många spelare under många år här, och Lars Johansson försvann, och de var där länge, Robertsson och Klockare. Är det dags att de får göra en total makeover här, eller? Ja, det är väl inte fel i ute. Sen har de en stomme som ligger kvar. Det hade Färjestad också kanske något år för länge, en stomme som låg kvar. Sen vet du inte hungern på dem som finns kvar där uppe då, men det känns just nu, tycker jag. Det är ju inget väsen runt Möller, ingenting. Det är klart de ligger i en poäng, gör de, men det, nej, jag skulle vilja se mer där, skulle jag. Så jag vet inte om Samuelsson inte får ut det han vill ha utav dem. Två lag sen som jag skulle ta upp här, att en knackig start. Jag tänker på Brynäs och HV där, men sparka tränare. Men nu är man, har man chansen att vara i närheten där utav topp 6 helt plötsligt. Det har lyckats. Ja, alla lag har ju läge på det. Om de vinner två matcher så är ju där allihop i stort sett. Så den ser, men de har en tuff inledning med de lagarna. Ja, det har de. Men det har ju gett positiv effekt. Så det, ibland hjälper det inte att sparka en tränare, men i de här fallen så har det hjälpt. Jonas, vad säger du där runt Brynäs och HV? Nej, men det är ju... Framförallt, jag tycker inte, om man ska vara helt ärlig, tycker jag inte att Brynäs har ett bra lag faktiskt. Så att, jag räknar inte med... Jag tror inte att de kommer nå slutspel. Men det är som det är väldigt tajt och vad som helst kan hända givetvis. Men om man tittar på deras trupp och deras lag, så tycker jag nog inte att de är starkare än vad tabelläget visar just nu. HV däremot, ja, det är väl lite samma sak där kanske. Det blev väl lite bättre när de gjorde så med Limbo, men jag vet inte. Jag vet inte om jag är fel ute, men jag tycker när de tar upp en assisterande och blir huvudtränare. Lilly så var ju en del av Lindboms jobb också, tycker jag. De jobbade ihop. Mm. Det var ju inte Lindboms ansvar alltihop, utan och sen så gör de så med Lindbom och tar upp Lilly som huvudtränare. Jag vet inte riktigt, men det ska bli spännande att se vad som händer med HV. Nej, det blir lite skramlande för skramlande skull, eller? Ja, jag tycker också det är konstigt om du tar bort en tränare, en som säger att han har stöttat Lindbom till 100% i allting, och plötsligt så står det där och tar över. Så varför tog han inte över bitvis, eller det gjorde han säkert, men det känns knepigt, tycker jag, när det blir så. Det är inte alls rätt. Vi har ett lag som ligger ungefär på samma ställe där Djurgården här blev av med Jakob Josefsson för en och en halv månad sedan här och tappar formen helt och hållet. Har en hängmatch här nu, men Djurgården har haft ett väldigt, väldigt tufft och fyllde på här nu då med en transatlantisk back med 500 matcher. Tveksam på Djurgården där nu. Det gick ju så bra ett tag här, men nu har de press på sig. Ja, det har de. Det är fortfarande så här, om seriens bästa center eller lagets bästa center försvinner, så är det klart att det påverkar en del. Men de har fyllt på, tycker jag, och de har säkert inte hittat den riktiga kemin där. Så kommer Josefsson tillbaka och det rycks och slits lite i powerplay och lite i boxplay. De kommer att hitta kemin till slut igen, tror jag, för de var ju riktigt, riktigt bra ett tag. Jag vet att de tränar väldigt, väldigt hårt. Där en andra lag kanske vilar upp sig lite grann och kanske görs med lite rehab-träning emellanåt, och det gör inte Djurgården, vet jag. Så på sikt så tror jag nog att Djurgården kommer att vara farlig mot slutet, det tror jag. Vi har varit överens om under hela vintern här att Djurgården kommer att vara med där uppe, och du tror att de kommer att rycka upp sig igen? Ja, det tror jag. Vad säger du, Jonas? Nej, jag håller med. Jag gillar Djurgården. Jag gillar sättet de spelar på. Jag gillar deras lag. Bra fart, speed, skill, allting. Så att, jag gillar Josefsson, Lilja. De har bra spelare. Sen får vi se om Dick Axelsson. Vi har ju vaknat till nu också lite på slutet och gjort lite mål här. Så att, han behövs ju också för att Djurgården ska kunna gå långt i ett slutspel. Sen, men för slutspel räknar jag med att de går till. Några lag emellan, det är Linköping, Malmö, de har tuggat på här, men Frölunda i serieledning. Det var väl, de hade väl också en liten knackig start, men nu har väl deras, om man bortser från Timrå-matchen här nu då, så, där de såg ut att gå mot en säker vinst också, de ledde med 3 tror jag, eller vad det var. Så att de har ju ett lag som också är att räkna med. Frölunda tillsammans med flera andra givetvis kommer vara de som slåss om segern i slutet.
Före det är ett lag också. Formen kommer och går på alla de här lagarna. Det gäller att inte ha för långa svackor. Nej, så är det. Men det är så otroligt tajt. Så om 2 veckor kan Frölunda ligga utanför. Så det är utanför strecket. Och, nej, farliga är de. Men jag ser dem inte som ett hot längre upp. Det gör jag inte. Nej, vi har varit inne på det tidigare. Att de kanske inte har det där hela vägen riktigt. Nej, det känns inte så. Färjestad då, vårat lag är 5 poäng utav 18 möjliga här då sen man slog igång efter Channel One i Ryssland där, då, där marginalerna har inte varit med. Nej, samtidigt så man får ju komma ihåg att de har haft mycket skador på viktiga spelare. Om du tittar Skellefteå-matchen, vad hade de 9 ordinarie spelare borta? Liksom, det är tufft. Och då, och som vi var inne på utanför sändning här, har du ledande spelare borta, då är det liksom... Det kan gå någon match, men och de kunde mycket väl ha vunnit mot Skellefteå, men det verkar de orkade inte i slutet, samtidigt som de tog en massa onödiga utvisningar också. I tredje perioden när de ändå har en ledning, så att de bjöd ju in Skellefteå på det här viset. De orkar ju inte spela liksom 4-5 eller 3-5 eller vad det nu var, liksom för mycket heller mot ett sånt bra powerplay som Skellefteå var. Ni känner det när man går in, när Färjestad gick in till den här matchen i lördags, att det här blir nästan omöjligt att vinna när man har så många spelare borta. Ja, men det funkar. En del matcher funkar det att spela på så som de spelar. Utvisningar kommer med att de spelar mycket en del. Då blir slitna. Det är en otrolig skillnad på det. Och summerar du ihop det så förlorar du oftast med ett udda mål. Och det beror på att det är för många skador på ledande spelare. Har du allihop med så vinner du oftast med udda mål i en sån match. Och det är inte så många som tänker på det, men en ledande spelare som ligger i topp 2-5, säger jag, de får inte vara borta. Annars så tycker jag att de kan fylla på och klara sig oftast med enstaka matcher. Mm. För någon månad sedan här så vann ju Färjestad alla de jämna matcherna. Då har man haft otur, fick några mål bortdömt här i flera matcher här, men... det här med att ha marginalerna på sin sida här i slutet av matcherna, och det skapar man sig ju, det är inte tur. Nej, har du intakt lag och att du har oftast kanske de första 2-5 och de som spelar powerplay intakt, då oftast går du segrande ur. Och då kanske du inte behöver spela som det gjorde sist 22-23 minuter, den är ganska tuff. Och oftast då så blir det ju boxplay utav det, och det var Skellefteå bra den här gången, tycker jag. Jonas, det här med att man inte har marginalerna med sig riktigt här, det är frukten av att man kanske inte är nog och heta för stunden. Nej, men så är det ju givetvis. Men jag vet inte riktigt vad det är. Har man ett friskt och helt lag och du känner att du kan vinna varje match då och du spelar smart ute på isen som Färjestad tidigare har gjort ända fram till juluppehållet, så tyckte jag de såg riktigt, riktigt bra ut. Sen skador händer ju, men det gäller ju liksom att få bort skador på de viktiga spelarna. Du kan ju inte bestämma vilka som ska skada givetvis, men det är som Thomas säger, har du ledande topp 2-5 och du har 3 av dem borta, liksom, då är det tufft att vinna matcher. Och sen så skapar man sin egen tur och otur också, så att jag tror på Färjestad ändå. Jag tror att de är med, och jag tror att de kommer att räkna med i slutet här också, för jag tycker det jag såg fram till jul så... Och även, jag tycker även nu, jag tycker de har spelat bra, de har förtjänat kanske att få mer poäng än de 5 de har tagit, som du säger, men jag tror ändå, jag gillar hur de har sett ut. Målvaktssidan, Marcus Svensson och Adam Werner. Marcus Svensson fick en puck i huvudet, men målvaktssidan helt okej, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Och även nu får vi se om Isak Wallin får spela någonting här, men det är också en fullgod ersättare i alla fall i det korta perspektivet. Men jag tror Adam tycker jag ser jättebra ut. Thomas, målvaktssidan. Ja, jag får bara hoppas att Svensson kommer tillbaka, för slutspel är slutspel. Man säger ofta så det att man kan vinna med. Du vill ha en matchvinnande målvakt, för ofta är det väldigt jämnt när du går ut för din tredje period. Det kan stå 2-2, och den som har bästa målvakten då, oavsett procenten under de 2 perioderna, så är det matchmålvakten den sista perioden. Och då ska Werner kliva upp där och vara med den matchmålvakten, och då får du inte rulla in en på en där, för då kan han sitta i på laget i övrigt. Mm. Så duktig är han, Werner, men han har inte kommit upp i den nivån som Svensson är. Men. Mm. Plus att Svensson har ju faktiskt vunnit ett år, eller han har väl 1 eller 2 guld eller vad han har uppe i Skellefteå, så att han har varit med och vunnit. Han vet hur det går till. Så det är jätteviktigt att han kommer bli frisk givetvis. Mm. Backsidan, Thomas, vi såg ju förra breaket här nere
när man spelar de sista matcherna utan Wikstrand. Wikstrand måste ju vara med, men jag tycker ändå att vi skulle ha haft någon mer stabil, säker pjäs bakåt bland försvararna. Ja, jag tycker ändå att vi har stabilt bakåt, tycker jag ändå. Jag gillar defensivt på Melart, sen kan han vara mer framåt. Men sen har vi han är ojämn, han. Ja, det är han. Men jag tycker ändå att defensiva backar har vi. Jag skulle ju hellre vilja sett att det hade funnits en Joel Persson i Färjestad. Rightare. Ja, en rightare utan rang som är riktigt bra och är pådrivaren i powerplay, om man säger det. Sen tycker jag väl att han är duktig, våran rightare vi har, men han räcker inte på den nivån för att vara den toppbacken vi vill ha. Nej, nu tänker du på Robin Prest där, ja. och det här att bara gå in och spela några minuter här och där, det måste vara svårt. Ja, det är svårt. Det har man ju gjort själv några gånger, så att det är ju tufft att prestera och vara på topp. Liksom, det krävs mycket av dig mentalt för att veta att du ska spela några byten per period och vara liksom presterad när du kommer ut på isen. Så det är klart att det är en tuff situation. Sen tycker jag ändå att vi har två av seriens bästa backar i både Virtanen och Wikstrand, så att defensiven är inte orolig för. Plus att vi har Ivarsson som jag tycker har klivit fram och gör det jättebra. En defensiv back, stenhård, kliver upp, tacklar, och Melart kan vara... Jag tycker att Melart kunde vara ännu mer fysisk än man är utan att ta utvisningar då. Men i hans del så är det väl offensiven som saknas då. Ivarsson vet vi att han inte är någon offensiv. Vi kan rada upp allihopa backarna. Jag tycker de att du gjort det jättebra. Lennström, Westin och alla de här killarna. Så att, det ser bra ut. Forwardsidan då, om vi går över på den då. Vad säger du där, Jonas? Ja, nej, men det gäller ju att vi får skadefria. Ha Linkan hel. Ha Nygård hel, Ryno, Linus, de här nyckelspelarna. De får inte gå sönder sen när slutspelet väl börjar. Så att, sen tycker jag fortfarande att Rydal, Oskar Sten, de här killarna har gjort det jättebra. Så jag får väl hoppas då att... Är fortfarande lite grann under utveckling? Ja, det är klart. De är ju så pass unga. Det var med Oskar Sten i 20 år och Rydal är väl något år äldre. Så att Rydal har väl aldrig varit i en sån här position i seniorhockey där han har gjort lite, producerat lite poäng och få spela den hockeyn som han spelar nu. Han har ju varit en liten power forward, eller lite. Han har varit en power forward som är ute och tacklar och dödar utvisningar. Nu får han ju spela liksom ett... regel, vad säger man, 5-5, man får spela boxplay. Till och med han har viktig tekning ibland. Ja, men så han har tagit stora kliv framåt. Forwardsidan för dig, Thomas? Nej, det är skadefritt. Då är det ett jättehot för att komma väldigt högt upp. Men ska du byta ut en spelare, där kommer in en ny. Många säger att ja, men då ska han få chansen, men det är inte så lätt för de här som ska ta den chansen och komma in där. Jag tycker Sten har tagit den chansen under den här säsongen, måste jag säga. För han var inte med på i den planeringen säkerligen från start. Jag tycker att han har gjort en jättekanon säsong. Men det får tyvärr inte gå sönder. Någon av de här bärande där? Nej. Och viktigast allihop så är det ju Lindqvist. Han får absolut inte gå sönder. För det är så, står det 2-2 så är det han som... Han kan vara hur dålig som helst på en match, men sista 2 minuter ska han spela. Och då är han där och sätter en puck. Speciellt läge nu också när vi börjar komma på den här sidan, eller när vi är på den här sidan nyår, att nu ska det börja tittas på vilka som kan vara med i fortsättningen också, vilka man vill ha kvar och sådär. Och vad jag förstått så har ju en del av de här toppspelarna, som Nygård till exempel, som naturligtvis har kontraktförslag att ta ställning till. Ja, samtidigt som jag tror att han kommer ju ha möjligheten att spela i NHL om han bara själv vill. Så att han är väl en liten situation som Lindqvist var förra året, där flera klubbar kommer att vilja ha hans signatur givetvis. Så att, det ska bli spännande och intressant att se vad han gör. För att han är ju gudomlig att titta på, tycker jag. Hans skridskoåkning är ju få förunnat att ha. Om man kunde önska lite mer av han, det skulle ju vara att han hade lite bättre målfacit. Då, för han har ju väldigt mycket chanser. Han skaver in målen, men han har ju minst 2, kanske 3-4 frilägen per match. Ja, det var han. Han har haft hela sin karriär. Men han lyckas inte få det här målstimmet. Då är ju tränar honom. Pratar ni någonting sådär? Vad gör man då man äter träningarna? De flesta är på. Jag tror Höglund har säkert sagt några tips till henne. Pressbara sagt några tips till henne. Och de flesta är på som har gjort mycket mål. Jag säger att hur många säger att du kan stå och nöta och nöta och nöta. Jag tror Nygård har stått och nött och nött och nött. Det finns någonting i dig som gör mål som inte... Du kan inte träna det ibland för att komma dit. Ytterst få i alla fall. Det finns mer fötter.
Du gjorde mycket mål, Jonas sköt mycket. Var det mycket skotträning när du växte? Ja, men det är klart att det var. Jag har sagt det så många gånger, så farsan fick ju måla om garageporten. Jag var svart istället för gul, så han fick ju efter alla puckmärken som var. Då träffade jag inte målburen som stod där, så att därför blev väggen gul eller svart. Men det är klart att skott kan man ju alltid träna, men det är lite som Thomas säger, att just det här med målsinne och sånt, det är ju sånt, eller instinkt, sånt där, det är ju sånt som sitter i ryggmärgen. Liksom det är sånt du har med dig. Det är svårt att lära ut, men jag tycker ändå på Nygård man ser att visst han bränner mycket frilägen, men han gör ändå mycket mål med styrningar och returer, och så han går ju där det gör ont också liksom, står han är inte rädd för att gå in i smeten, och det gillar jag med honom också. Toppspelare alltså i Färjestad. 9 matcher kvar innan breaket som blir här för nästa Euro-turnering. Vad tänker du i närmaste framtiden här, Jonas, eller Färjestad och hela SHL? Ja, nej, men jag förväntar mig att SHL kommer vara lika jämn hela vägen in nu, för det är som vi varit inne på, det är ju, förlorar du 2 så kan du vara utanför strecket helt plötsligt liksom, att det är så jämnt från först till ledarna till 8:e plats i stort sett, så att det är jämnt. Men för Färjestads del så gäller det ju nu att få tillbaka så många pjäser som möjligt här. Jag vet inte, det var väl några sjukdomar och någon, alltså dag till dag, så att jag både Lindqvist och Martin skulle börja träna imorgon, Linkan idag, va? Så att, och det var även någon mer som Linus också dag till dag, så att det ser ju bra ut på så sätt då, så kanske även kan spela på torsdag. Och så gör du det runt framtiden här nu då? Ja, det behöver nog ta 6 vinster tycker jag. Går det ner till 5 så kan jag tänka mig att det ligger runt sträcket där nere, och den kan vara farlig och ligga där och hamna i ett play-in sen och det blir lite skitnödigt. Så den är nog otroligt viktig att den ligger högre upp där. För sen får ni börja kolla vilket lag som passar bäst för att möta sen givetvis och vilken sida du hamnar på. Men det är ingenting kanske du tänker på förrän sista omgångarna i stort sett. Första uppehållet då hade ju Färjestad spelat bra. Jag vet, jag intervjuade Penneborn då, och så är det, ville du ha det här uppehållet? Så nej, men nu kunde vi ha fortsatt ett tag. Och då tänkte jag, de hade mycket skador, men sen har det varit mer och mer och mer. Hur går det att få stopp på den här, eller blir det snedbelastning när det blir för mycket på en del, får spela för mycket? Det är ju så, en hittar ju alltid ursäkter. Och är det så som det är nu så är ju risken oerhört stor att det blir en skada på Ryn och på Nygård när de ligger över 20 minuter. Så är det ju helt klart. Men skador kan ju hända även om du spelar 5 minuter. Men det är klart att slitskador blir ju mer på de som spelar mycket. Och då är det bättre att få tillbaka lite. Då gör det ingenting om du kanske till och med vilar någon match på någon. Jonas? Ja, jag håller med. Så är det ju. Förslitningsskador, det händer ju när de är... Det gäller ju att de här killarna tar hand om sig emellan, kanske får ledigt på träningar och... Speciellt nu när de har spelat som var inne på 20 minuter per match. Det är tufft för att forward då. Så att även alla spelarna vill ju spela mycket, men det går ju till en viss gräns då. Så att det gäller att de coachar de här killarna rätt på sidan av matcherna. Och sen att, jag menar Ryn och Nygård, de kanske kan få ledigt en måndagsträning då till exempel. Eller för att få rehabba sig då. För att vara frisk och fräsch att nästa match istället. Så att det där är en balansgång då, men det är ju också en dialog mellan tränare och spelare på hur fräsch känner du dig, vad vill du göra liksom och så här. Och lite fingertoppskänsla från Penneborn och ledarstaben också då. Är det några lag i ligan här som du tror kommer att gå upp definitivt och några som du tror kommer att sjunka definitivt? Nej, men ett lag som du inte har rört idag tycker jag är Rögle. De har ju överraskat på mig. Jag tycker att de spelar riktigt bra hockey. Det verkar som Abbott-bröderna har fått ordning på dem där nere, så att de ska bli spännande att följa. Är det något lag som du tror positivt, negativt? Jag tycker allihop just nu tycker jag. Det är ytterst sällan vi ser något lag som har svackat ur och förlorat 4-5 matcher på raken. Utan de torskar 2 och så vinner de 3. Det är en liten äcklig känsla egentligen. Men jag kan inte se någon som jag tycker på. Som Luleå går ju på. Som jag är ju väldigt svårt för Luleå alltid haft. Men de går ju på och de har också skador. Alla lag har skador, men de är också på lite tongivande spelare faktiskt. Färjestad, där du sa att de kanske behöver vinna 5 av de här 9. Kommer de ha ungefär 3-4-5 här innan det blir nästa break då? Är det Färjestad normalt så vinner de 6 av 9, det tror jag, och då ligger de fortfarande kvar där de ligger tycker jag i tabellen. Men det är också, de behöver tillbaka, för den dagen den Ryno ska vila så kanske det är så att det är 2 nya som ska spela powerplay, då behövs Ryno på träning. Så det är, nej, otroligt viktigt att det blir en full grupp igen. Jonas, ligger de här uppe eller? Ja, det tror jag. Jag tror det.
jag får hoppas nu då att de här skadorna de har inte är för allvarliga. Det blir mycket prat om skador idag, men det är så det ser ut i Färjestad framförallt nu då, så att det är, har de ett helt lag så är de definitivt ett lag för toppen. Mm, de här hjärnskakningarna, det är ju jäkligt tragiskt. Men sen är det ju flera. Varför har det blivit så mycket skador? På ett år, men på en säsong så räknar man 2,5 spelare per match är borta. Man kan ju inte säga halv, men i snitt så är det per lag så ska det vara 2,5 borta per match på grund av skada. Så i beräkningen finns det ju när du sätter en trupp från början. Men, måste ha ett brett lag. Ja, det är ett brett lag och en bra att toppspelarna klarar sig helt enkelt. Mm. Nej, jag instämmer ju helt. Så är det. Ju färre matcher du har toppspelare borta, ju större chans har du att vinna givetvis. Så att, det är lite... Det är ju lättare att fylla på med en junior i en fjärde kedja än vad det skulle vara att fylla på en junior i första eller andra kedjan givetvis. Så är det ju. Så att, det säger sig självt det där lite grann. Ja, Jonas Höglund, Thomas Röberg, stort tack för att ni tog er tid. Mm, tack så mycket. Härlig utsikt vi hade under eftermiddagen faktiskt. Jajamän. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.